Hej allihopa, välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så ska jag visa er hur jag har virkat den här bokmalen eller bokmasken. Det är alltså ett bokmärke så att ni kan hålla reda på var ni är någonstans. Och den här delen som är huvudet med ögon på hänger ut så att säga. Och det är en tunnare del i boken. Så det är väldigt enkelt och ett lämpligt projekt om ni har någon garnsnutt över någonstans. Och sen så underlättar det om ni har såna här ögon, men det är inte nödvändigt. Okej, då sätter vi igång. Som sagt så har jag en liten garnstump här som är över från ett tidigare projekt. Jag kommer att använda mig av dubbelt garn eller dubbelt tråd när jag virkar. Och så råkade jag även ha de här ögonen hemma som jag kan klistra på. All right, så jag har min 6 mm virknål idag och jag tar dubbeltråd. Jag har redan förberett så att de ligger ihop på plats och vi ska börja med att virka en tåt som är ungefär 4-5 cm. Så det blir, nu har vi 10 maskor här och jag tror att det här är lämpligt. Det här som vi gör nu kommer bli huvudet på våran mask. All right, när vi har gjort det så räknar vi tillbaka 3 stycken maskor och vi går ner i den fjärde och där gör vi 3 stycken dubbelstolpar. Och vi går ner i samma maska med de här 3 stolparna. Då kommer det se ut så här. Sen så gör vi 3 stycken nya dubbelstolpar i nästa maska. Så i princip vad vi kommer att göra, det är att göra 3 dubbelstolpar i varje maska på den här raden. Och det som händer här, börjar ni se redan nu, att den här andra raden kommer ju att bli mycket, alltså materialet vi har blir ju mycket, mycket bredare än på den första. Och det här gör att den skruvar sig som en spiral. Och det kommer sedermera att bilda huvudet på våran bokmask eller bokmal. Så där, nu har vi virkat upp hela rad 1 och den ser ut som så här. Och som sagt, det har blivit en spiral. Min råkar vara helt perfekt, men om eran inte är det så är det bara att liksom lägga den så att den rullar sig eller krullar sig precis som man vill ha den. Så här. Nu ska vi bara göra själva kroppen och det är alltså den delen som ska vara i boken. Så det är inget märkvärdigt. Vi ska ha ungefär 10 cm. Så ni gör vanliga luftmaskor, cirka 10 cm, eller såklart hur lång ni vill ha den. Nu har jag fått till önskad längd. Så nu går vi tillbaka och andra raden här kommer jag att göra smygmaskor. På det här viset. Om ni inte känner till dubbelstolpar, luftmaskor, lösmaskor och så vidare så är det bara att gå tillbaka och titta i tidigare videos som vi har gjort på kanalen eller om ni bara vill googla det eller någonting. Så där, vi fortsätter med det här tills vi kommer tillbaka till själva huvudet. Alltså vi har virkat upp hela den här 10 cm tåten som vi har. När vi har gjort det så avslutar vi och klipper av, drar igenom och sen så kan vi bara fästa ändarna, alltså början och slutet med en dubbelknut. Dra åt ordentligt och sen är det bara att klippa av överflödet. Så nu har vi fått själva figuren här och det enda som återstår är att sätta fast de här ögonen. Så som sagt, jag råkade ha såna här ögon hemma. Det finns även såna som man syr på.
Så det beror på vad ni har eller om ni har lust att gå ut och köpa. Men för enkelhetens skull så tar jag de jag har och de kan man limma fast. Jag har en hot glue gun, alltså en limpistol som var redo här. Men har ni inte det så går det nog bra med vilket lim som helst i princip. Så där, nu har vi alltså våran färdiga mask här, eller våran bokmal. Och jag ska alldeles strax träffa en bok för att demonstrera hur vi kan använda den här. Men så här ser den alltså ut i sin helhet. Här har vi en bok och jag har bara slagit upp någon sida för att visa här hur den passar bra som ett bokmärke. Så huvudet hänger ut här. Och så den tunnare kroppen som inte orsakar någon större liksom buckla inne i boken. På det här sättet. Så skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tycker om det här projektet. Ni kanske har gjort det och berätta gärna i så fall hur det gick. Tack så mycket för att ni tittade. Ge mig gärna en tummen upp. Glöm inte att prenumerera och tryck på den lilla ringklockan så får ni ett meddelande så fort vi lägger upp någonting nytt på kanalen. Om ni inte missa någonting. Tack så mycket och hej då!